Så flyger hon med en gång. Kan inte du skjuta först så får jag kolla? Jo, det hade jag tänkt att göra. Så men jag kommer göra det med dem allt eftersom vi byter vapen. Ja. Men vi kommer vara tvungna att göra det. Därför att det här, det är aktiva hörselskydd. Det innebär att du kommer att höra såvida inte det kommer ett ljud som är för högt. Så ta av dig luva. Sätt på den. Sätt på så att de täcker dina öron. Verkligen täcker. Det här, det är kaliber 22. Det är en tävlingspatron. Det innebär att den är väldigt vanlig att använda till sportskytte och motsvarande. Den används idag i den här. Det är en Walther P22. Det är lite av en hopp- och lekpistol skulle jag säga. Jag använder den för sportskytte men också för sådana här tillfällen. Då jag vill introducera folk till skytte. Lite högre upp. Håll handen högre upp. Så ja. För fingret till avtryckan. Nej gud, jag är jätterädd. Sikta på målet. Jag är jätterädd. Eld! Nej, vänta. Det gör inte ont eller någonting, nej, va? Nej, det gör det inte. Oh my god, jag är skiträdd. Nej, jag vågar inte. Jo, tryck av. Okay, du vågar. Jag bara trycka. Ja. Det där är en 22. Du har precis skjutit ditt första skott. Hur känns det? Fan vad kul det var. Fan vad läskigt. Mm, då tar vi fyra till. Nu kommer du kunna skjuta fyra i rad. Okej. Okay. Och så trycker du in den så att den verkligen trycker till. Är den inne? Är den fast nu? Mm, den är fast nu. Fingret bort från avtryckaren omedelbart. Fingret får aldrig vara nej, på avtryckaren. Okej, okay. Och sen ska du dra bak den eller? Och så drar du tillbaka den där. Så långt du kan. Och så släpper det. Så, nu är vapnet redo att skjuta med. Okej. Okay. Är vi redo? Ge eld. Jävlar, ska pricka mitten. Spännande. Pew, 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 pew. Proppa och lägg vapen. Det betyder att du lägger ifrån det vapnet på bänken. Ska vi pröva de lite större kanonerna? Ja, men hur är det mer så här tillbaka då, eller? Ja. Så nu kommer jag först att demonstrera. Jag gillar inte när jag är för mycket tillbaka. Jag är för svag. Vi kommer se om du kan palla 9 mm eller inte. Men först så kommer jag demonstrera 9 mm. Ja, då ska jag filma dig när du demonstrerar. Ja. Jag är beredd. Jag är beredd. Fyra skott. Och det där är 9 mm. Lite skillnad från 22an, eller hur? Ja. Jag vill inte skjuta med den. Den var läskig. Jag tycker vi prövar det i alla fall. Men vi kommer göra precis som förra gången. En person. Så. Så här ska du hålla. Och så håller du händerna rakt ut. Aningen böj. Böj den här handen något. Så. Nej, jag vågar inte. Jag vågar inte. Håll ett fast grepp kring det här vapnet. Verkligen, så. Nej, jag vågar inte. Jag vågar inte. Du vågar. Men alltså, oavsett vilket, vapnet är laddat så du ska hålla det rakt fram. Jag håller rakt. Och så dra långsamt med fingret. Du kommer känna efter. Hur menar du känna efter? Du kommer känna ett stopp. När du dragit avtryckande en viss alltså, längd. Vågar. Då vet du att när du kommer till det stoppet så är det dags att skjuta. Okej. Okay. Mm. Okej. Okay. Se till att greppet är hårt om vapnet. Jag vet inte om det går. Det går. Fortsätt trycka bara. Nej, jag vågar inte. Det är bara en patron. Du vågar. Nej. Du vågar. Fortsätt. Det där var sjukt läskigt. Alltså jag dör. Okej, jag vill inte skjuta med den där. Den där var, nej, jag gillade inte den. Nej, den andra var mycket bättre för mig. Jag gjorde det.
Alltså det här är vad som används i, av polis och militär. Det är den sortens vapen det här är. Shit. Och om du tänker dig GTA, första vapnet du får, det här är ungefär det. Är det sant? Så det, videospel och det visar inte hela sanningen. Jävle! Det här var skitkul. Nu ska vi se hur det har gått då. Jag vill skjuta på den svarta. Jag vill ha poäng i mitt eget. Men jag tror inte det. Ah, jag kom lite här istället. Jo! Jag sköt svart. Fan vad bra jag är. Sen så har vi några här uppe också. Ja. Lite, som sagt lite högt. Men sen så korrigerar du in mot det svarta. Ja, och det kom jag. Fan vad bra jag är. Så duktig. Vi kan nog göra dig till en sportskytt ännu. Eller